Jag tror att en jämställd musikscen är viktigt för att annars så du bromsar ju 50% av musiken som finns där ute. Och det har ju gjorts så länge, så det är väl dags att förändra det, tänker jag. Och då är det här en superbra grej, superkul grej att vara med på och spela liksom. Det är fantastiskt. Jämställdhet är ju enormt viktigt. Och det är lite därför jag också håller på. Alltså jag fyller ju 50 nästa år. Så det är superviktigt också att se att man kan vara kvinna, man kan ha tre ungar. Man kan fortsätta spela, man kan få ta plats. För det är så mycket män som har tagit så mycket plats i alla år. Och det är kul att det kommer också en ung generation med kvinnor som är hur coola som helst. Folkbildning är otroligt viktigt. Det är liksom en grogrund för kulturen, för en fri kultur där folk får prova på ett sätt som är anpassat efter också nivån. Allt från nybörjare till proffs. Så det går inte ändå att beskriva liksom hur viktigt detta är. Jag tycker fler personer borde ta efter den här grejen och göra en sån här festival, en sån här kväll. Det är liksom... Det är lätt att sitta i musikbranschen som musiker och prata om till exempel sport som är väldigt ojämställt. Men det är väldigt ojämställt i musiken också. Och därför är det, jag tycker det är fantastiskt att liksom ha tjejer med som, ja men spela med tjejer. Och det blir någonting annat liksom. Det blir inte det här grabbiga. Så jag tycker det är fantastiskt. Mer sånt.